Hej, välkommen till en ny video. Jag tror att alla tycker om filmer. Varje år kommer det ut en massa filmer som det satsas miljontals dollar på. Att göra en film tar mycket tid och det är förvånande att det fortfarande finns misstag som tittarna hittar. Idag ska vi visa dig 10 av de största misstagen i kända filmer. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. The Bourne Identity är en actionfilm från 2002 med Matt Damon i huvudrollen. Den ursprungliga Bourne-trilogin mottogs väl över hela världen och till skillnad från andra action-thrillers spelades den till stor del in i Europa. Kamerarbetet är också mycket bra och det finns mycket action att se. I den här filmen spelar Matt Damon Jason Bourne, en man som lider av minnesförlust och som försöker upptäcka sin sanna identitet. I en av scenerna där Jason Bourne kommer i land går han mot staden. I detta ögonblick kommer en tuk-tuk och Jason Bourne försvinner från ingenstans. Om man tittar noga kan man se att Matt Damon dyker bakom tuk-tuken och springer bredvid den. Du kan se detta på grund av hans röda rock och hans fötter som syns tydligt under tuk-tuken. Filmskaparna kunde ha valt att göra den här scenen bättre, men de valde det gammaldagset. Nummer 9. Star Wars A New Hope är en amerikansk science fiction film från 1977. Den är känd som den första Star Wars-filmen som gjordes och regisserades av George Lucas. I en scen i slutet av filmen händer en rolig sak när Luke, Han och de andra försöker rädda prinsessan Leia från dödstjärnan. Vid detta tillfälle kommer flera stormtroopers in och om man tittar noga slår en av dem huvudet mot dörren. Sedan Star Wars släpptes har flera filmer kommit ut. Och den har blivit en ikonisk film som var före sin tid. Istället för att regissören ändrade sitt fel bestämde han sig för att lägga till en ljudeffekt och dialog i en senare version. Take over. Need a hand. Nummer 8. Harry Potter och hemligheternas kammare är en film från 2002 baserad på J.K. Rowlings bok med samma namn. Huvudrollerna i denna film var Daniel Radcliffe som spelade Harry Potter, Emma Watson som spelade Hermione och Rupert Grint som spelade Ron Weasley. Harry Potter-serien är mycket framgångsrik, men även i den här filmen fanns det fel. I scenen i duellklubben ser vi Harry ta sig an Draco Malfoy. Efter att Draco faller till marken byter kameran till en ny bild. Som du kan se är alla ögon riktade mot Harry och Draco. Du ser också flera elever och en extra person som knäböjer på vänster sida av skärmen med en kamera på axeln. Den här kameramannen har säkert inte gått på Hogwarts, så hur den här delen hamnade i filmen är mycket märkligt. Förmodligen märkte inte producenterna, redigerarna och även regissören det, eller så hoppades det att ingen skulle märka det. Nummer 7. Jurassic Park är en film från 1993, regisserad av Steven Spielberg. Filmen producerades av Universal Studios och anses vara en av de mest framgångsrika science fiction-äventyrsfilmerna genom tiderna. Denna film var ett stort genombrott för digitala specialeffekter och med användning av dinosauriemodeller var den långt före sin tid. Historien handlar om en miljardär som lyckas återskapa dinosaurier från deras DNA på en ö. Dessa används i parken som en attraktion men saker och ting går helt överstyr innan den officiella invigningen. I en av scenerna jagar flera velociraptorer barnen. När en av velociraptorerna kommer in ser man någon som håller i svansen så att dinosaurien håller balansen och inte faller omkull. Nummer 6. Braveheart är en amerikansk film från 1995 som regisserades och producerades av Mel Gibson som också spelade huvudrollen. Filmen är baserad på den skotska hjälten William Wallaces liv och handlar om ett krig mellan engelsmännen och skottarna med en attack mot den engelska staden York och blodiga strider som följd. Braveheart fick mycket kritik för den historiska kontext som filmen skildrar. Filmen har dock mycket bra och realistiska stridsscener. Men det finns också en scen där det står en skåpbil i bakgrunden när Mel Gibsons karaktär och hans män går till häst i strid. Det är svårt att se till en början, men om du tittar längst ner till vänster ser du en vit skåpbil parkerad vid sidan av vägen. Trots detta misstag vann Braveheart 5 Oscars, bland annat för bästa film och bästa regi. Nummer 5.
American Sniper är en amerikansk actionfilm från 2014 i regi av Clint Eastwood. Handlingen är baserad på skrifter av US Navy SEAL Chris Kyle där han nämner minnen av händelser som han skapat. Ett intressant faktum är att Chris Kyle anses vara den dödligaste skytten genom tiderna i den amerikanska militärens historia. I en av scenerna händer dock något roligt samtidigt som det är en allvarlig film och inte en komedi. Så snart huvudrollen Bradley Cooper lägger en bebis i sin famn kan man se att det är en docka. Tydligen kunde filmskaparna inte använda en riktig bebis för att spela in scenen, så det bestämde sig för att en docka var tillräckligt bra. Bebisens händer var dock fortfarande animerade för att röra sig, men man kan tydligt se att det är en docka. Eftersom skådespelarna också vet detta försöker han hålla huvudet borta från kameran hela tiden. Nummer 4. Wonder Woman är en amerikansk superhjältefilm från 2017, regisserad av Patty Jenkins. Filmen är baserad på en DC Comics-figur, Wonder Woman. Huvudrollen spelas av israeliskan Gal Gadot. Historien handlar om Diana, prinsessa av Amazona som bor med sin familj på en ö, Themyscira. Hon vill stoppa Ares, krigsguden, för att rädda miljontals liv. Under detta uppdrag får hon hjälp av några av Steves vänner. Tyvärr finns det också ett antal fel i den här filmen. Om man tittar bakom henne i en av scenerna ser man en man som står på stegen i skyttegravarna och i nästa bild är han borta. Dessutom är hennes stövlar blanka och rena medan hon står på ledig mark. En annan liten detalj som jag hittade var att prinsessan Diana levde år 1918. På den tiden användes rakhyvlar inte heller av kvinnor. Nummer 3. Gladiator är en amerikansk-brittisk film från år 2000 som utspelar sig på romartiden. Filmen regisserades av Ridley Scott och filmens historia utspelar sig år 180 efter Kristus och är inspirerad av kejsar Commodus och hans far Marcus Aurelius. Filmen nominerades också till 12 Oscars och vann slutligen 5, bland annat för bästa film, bästa skådespelare och bästa ljud. Men trots dessa utmärkelser fanns det fel i filmen. Under en spänd strid i det romerska Colosseum faller någon från vagnen. När detta händer avslöjar man en modern gastank eller luftkompressor som användes för att blåsa ut ett hjul ur vagnen för att få den att se alltför realistisk ut. Ett annat misstag i filmen är när Maximus håller sitt tal. Are you not entertained? Are you not entertained? Om du tittar noga ser du några personer från filmteamet på vänster sida av skärmen, vilket verkligen inte var meningen. Nummer 2. The Dark Knight är en film regisserad av Christopher Nolan och baserad på karaktären Batman. I den här filmen tar Batman upp kampen mot Jokern som spelas av Heath Ledger. The Dark Knight ses också av många som en av de bästa superhjältefilmerna som någonsin gjorts. Tyvärr finns det också ett fel i den här filmen när Batman förhör Jokern ser man en reflektion av en kameraman till höger om väggen. I filmen The Dark Knight Rises har man hittat ytterligare flera fel. I scenen när Batman slåss tillsammans med Catwoman mot Banes hantlangare ser man en stuntman släppa sig själv. En annan strid är ännu märkligare, då skurken som har chansen att skjuta Batman ser sig omkring och bestämmer sig för att flyga bakåt och låtsas att han blev träffad. Nummer 1. Pirates of the Caribbean: The Curse of the Black Pearl är en amerikansk fantasyäventyrsfilm från 2003, regisserad av Gore Verbinski och släppt av Walt Disney Pictures. Filmen utspelar sig i Karibien mellan 1730 och 1750 och är baserad på attraktionen Pirates of the Caribbean som kan ses i Disneyparkerna. I huvudrollen har vi Johnny Depp som spelar en ökänd pirat vid namn Jack Sparrow. Jack är kaptenen på skeppet The Black Pearl och i en scen i slutet av filmen ser vi plötsligt en man stå i bakgrunden som inte hör hemma där. Mannen ser modern ut med cowboyhatt, vit t-shirt och solglasögon med utsikt över havet. Detta syns bara i några få bilder, men observanta tittare lyckades upptäcka detta fel som förmodligen undgått regissören och redigerarna. Filmens framgång ledde dock till ytterligare 4 filmer. Vad var det största misstaget i den här listan? Låt mig veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.